Skrivtalen i blockform och beräkna. Det ska vi göra. Men innan det så vi skriver först i blockform. Så den här blir 5 genom 2. Dividera med 6. 7 genom 6. Nu då. Då har vi 5 genom 2. Byter vi platsen på den. Multiplicera med 6 genom 7. 6 och 2 kan vi förenkla med 2. Så den här är 1. Det är 3. Så 15 sjundedelar. Då har vi 2 och 1 sjundedel. Då har vi den här då. 4, 5 fjärdedelar. 9, 10. Dividera med 10 tredjedelar. Då har vi 5 fjärdedelar. Multiplicera med 3 genom 10. De går i varann. Så kan vi förenkla med 5. Så den här är 1. Den här är 2. Så får vi 3 åttondedelar. Då har vi 10, 12 femtedelar. Dividera med 3 tiondelar. 0,3. 12 femtedelar multiplicera med 10 tredjedelar. Så har vi 12. Kan vi förenkla med 3 så har vi 4 där. 1. 10 och 5 kan vi förenkla med 5 så 1 och sen 2. Så har vi 4 gånger 2 är det 8. Och det är det. Så 9 plus 5, 14 niondelar. Dividera med 6, 7 sjättedelar igen då. Samma sak som jag. Ja, just det. Så har vi 14 niondelar. Multiplicera med, vi byter platsen på dem. 6 sjundedelar. Då tittar vi på 14 och 7. Det räcker förenkla med 7. Så 2 där, 1. 6 och 9 med 3. Så 2 där och sen 3. Så har vi 4 tredjedelar. Eller 1 och 1 tredjedel. En annan metod. Så har vi A där då. En annan metod. Så har vi 5 halvor. Dividera med 7 sjättedelar. Då förlänger vi den här med 3 så att de får samma nämnare. Nu har de samma. Då har vi 15 sjundedel eller 2 och 1 sjundedel. B. Då har vi 5 fjärdedelar genom 10 tredjedelar. Då förlänger vi den här med 4. Den här med 3. Nu är de samma nämnare. Så har vi 15 fjärdedelar med 5. Med 5 så får vi 3 åttondedelar. Och samma. C. Då har vi 12 femtedelar. Dividera med 3 tiondelar. Vi förlänger den här med 2. Så får vi exakt samma nämnare. Vi stryker det också. Så har vi 24 tredjedelar. Då har vi. Då blir det 8. D. Då har vi 14 niondelar. Dividera med 7 sjättedelar. Då har vi med 2 där. Vi förlänger den. Nej. Med 3 menade jag. Den här med 2. Så får jag 28. Genom. De är lika nu. 18 bägge 2. 28 genom 21. Som är 7. Så får jag 4 tredjedelar. Eller 1 och 1 tredjedel.